Jag ser på Gud, jag ser härifrån. Det, de har varit det, de... Krällig mamma, horunge, äckliga jävla skata. Vi testar ett annat spel. Tja, mina kära vänner, och välkomna tillbaka till min kanal. Va? Kul att ha er här igen, va? Men, ni läste rätt i rubriken. Vad händer? Jag svär på Gud, jag är tvetung, okej? Okay? Vet du varför? Tror det eller ej? För jag har varit, okej, okay, årets största gamer när jag var yngre. Och det var också grunden till att jag var fet, du vet. Jag var inte i full rulle, så att säga. Jag var inte aktiv. Satt där och gibbade. Jag kunde vakna upp några timmar innan skolan. Och bara gibba lite med boysen och så skypa och så vidare. Främst CS 1.6 och RuneScape. By the way, har ni spelat 1.6? Counter-Strike, ni kan den. Eller RuneScape, där vi var bombi och 99, allt nästan. Har ni spelat det, kommentera nu akkurat nå, jag måste veta om ni gjort det. Men, nu ska jag faktiskt testa på lite gamla så här skitspel som spelar på nätet. När vi hade tråkigt på lektionerna då. Och det här var alltså högstadiet, mellanstadiet. Så låt oss ta fram lite gamla goa spel som förmodligen är nya för er. Eller för mig också för en del idag, men vi ska se om det blir nice. Vi ska börja med MX Stuntbike, vad händer? Oj, värsta baken, jag svett på Gud. Nej, jag svett, oj. Okej, brorsan, det här. Det var länge sedan, det var många, så typ kanske 8 år sedan, 10 år sedan. Jag ska bara för överdriva så många år. Där, jag svett på Gud 360, vad händer? Bro, vem sa till mig att lägga den väggen där i någon fucking dum huvud, eller? Jag svett på Gud värsta baken. Oj, back. Jag ser till er, det behövdes bara en uppvärmning. Benjamin förr rullade, jag svett på Gud. Kolla här nu. Vi kör more power. Jag gillar power. Ska vi testa bakan. Jag dog. Vi kör nästa spel. Jag lovar det, jag kan. Jag är inte så dålig som man kan tro. Så jag gud, jag är bäst på det här. Ej, vad händer? Oj. Brorsan, vill ni bli som mig, då är det bara ringa mig så lär jag ut hur man kör cross. Inga konstigheter. Jag kallar mig Travis Pastrana. Kolla brorsan. Oj, explosioner och sånt. Jag svett på Gud, det var inte mitt. Det var ert misstag, det var ni som kollade för mycket på mig här. Jag kan det här, vänta, låt mig köra över den här. Kolla nu. Usch, okej. Knulla dig. Okej, en gång till. Tredje gången gilt. Max, man får tre... Jag kan inte smått. Man får max tre chanser, okej? Okej. Okej. Där har vi, jag svär på Gud, kolla den där farten. Kan ni göra som mig? Ring mig. Inga konstigt. Skriv i kommentarsfältet. Kan ni spela det här bättre än mig? Brorsan. Vi möts. Challenge, brorsan. Inga konstigheter. Vi löser det galant, du och jag. Ska vi se. Ser du? Det var inget fel. Alltså det hände även den bästa. Den bästa kan till och med förlora sådär. Men vad ska man säga? Det är inga konstigheter. Jag har gjort det här innan liksom och... Behöver tänka på det. Bike Mania har spelat mycket. Och ni som vet vad Bike Mania är, skriv i kommentarsfältet eller ring mig så ses vi. Bike Mania, jag har kört mycket Bike Mania, kolla. Jag kan det här. På en chans och jag kommer vinna det här, den här banan. Okej. Alldeles strax. Jag ska bara komma upp. Kom igen. Bertil är i farten. Han tar sats och han kommer över. Bertil åker ner i backen. Ja, där dog han. Sa jag att jag kunde lösa på en gång. Jag tror ni hörde fel. På två gånger. På, vad heter det, ni hörde fel. Tre gånger här. Ni misstar er. Okej. Okay. Jag sa så här, vet ni, har 5-5. Jag vet att jag löser det galant. Jag ska bara backa och ta sats igen. Så. Det gäller att liksom gå på bakan. Men man måste kunna dra på bakan. Liksom. Det är bakhjulet som gäller. Och sen härifrån ta sats att man kommer över tunnorna så att säga. För det är jättemycket bärs i de här tunnorna. Och det gäller att vara i framkant så att säga. Kolla, ser du? Inga konstigheter. Jag säger till er, jag är pro på det här. Elite kan ni kalla mig. 1337 kan jag kalla mig. Tarsan Elite. Vad ska vi se. Så har vi Tarsan Elite. Ja, det är inga konstigheter. Alltså jag löser det här galant. Ni ska se. Ser du bakan? Dra. Bertil här har ryggproblem, verkar som. Men för övrigt är jävligt bra. Okej. Jag löser det galant, ni ska se. Man drar bakan. Okej, man får inte göra som jag gör. Men jag kan det här spelet. Jag har spelat, det är bara uppvärmningen som gäller. Jag svär på Gud. Kolla här.
Det är uppvärmningen som gäller. Uppvärmningen som gäller. Bara upp. Hur ska jag komma över då? Så, men jag... De fuskar, gör de. De har valhäk, mannen. Brorsan. Jag ser... Ej, ni ser själva. Alltså, men det går inte att komma över den. Det går bara inte att komma över den. Det är fusk. Jag ser på Gud. Jag ser härifrån. Det är... De har varit det. De... Kör din mamma, horunge, äckliga jävla skata. Vi testar ett annat spel. Jävla skit, man. Jag vill inte spela. Jag kan snowboarda i alla fall, det vet jag. Helt säkert. Jag var ett pro på snowboarding. Mm. Så att, se och lär, mina kära vänner. Det är inget fel och lära sig utav den bästa. Så att bara se och lär. Och iaktta på första då. Utan konstigheter, Benjamin vinner. Ska det här vara. Kolla bara. Inga konstigheter. Knullim. Så en, alltså två, brorsan. Jag tror ni inte lyssnar på mig. Oh shit. Där har vi. Hej. Kolla. Jag ser till det, brorsan. Benny med driftig, jag sväpper ju 360. Inga konstigheter, ni kan den. Jag är maskin, brorsan. Och jävla blet. Vad händer? Biscuits, vad säger du? Kolla här. Jag kan. Det var bara lite hack i spelet, annars för övrigt jag kan det här. Varför lutar sig fram? Varför gör den så? Okej. Kolla här nu. Utan problem. Du tar sats här då. Kommer ner så att du har nästa platå här. Så gör du så. Och så bakhjulet. Där ja. Ser du? Och så en gång till. Där. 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 Framåt. Och sen. Kolla här nu. Kolla här nu. Det gäller att ta två satser här. Kolla här. Brorsan, jag säger till, jag är pro på det här. Och ni behöver absolut inte oroa er för mig, för jag löser det galant. Som ni tydligt ser så är jag jävligt bra på spel. Och jag har spelat väldigt mycket spel. Så att om det är råd och tips ni vill ta, så av mig givetvis. För jag har ju då vunnit det här spelet. Det ser ut som att jag fick, vad heter det, kom första plats där. Det ser ut, de skrivs fel, det står brons, men det är guldfärg. Det betyder att jag kom etta. Och den släpper vidare mig till nästa bana, för att jag kom etta. Och det viktigaste då, att man kommer etta och inte... kommer etta och inte förlora. För det gör man ju inte om man... Ja, pro. Så att, kalla mig Tarsan Elite 1337, vad händer? AMDs bitch Elite, vad gör du? Kolla här nu, kolla bara. Inga konstigheter, jag vinner. Och det är inget att fråga om, alltså säg bara till, behöver ni hjälp, skriv i kommentarsfältet, tjena Tarsan, kan du lära mig att spela som en Elite 1337 up in this bitch, göra bakan framman, du vet, brorsan, jag kör 360 up in this everywhere, vad händer? Kolla här bara, bam, upp, och sen framåt, jag är driftig, jag gör vad som helst, brorsan, inga konstigheter, kolla här nu, flyga kan jag också göra, ha? Sätt en fallskärm tänkte säga på mig. Gör gärna inte det. Då kan det gå riktigt jävla illa. Men jag lovar er. Ni kan inte vinna mig på boxningsmatch. Jag har spelat det här i många år. Kolla. Easy. Inga konstigheter. Jag är easy. Men, det här är bara för att visa er. Jag vill inte vara för hård mot min motståndare. Hörru. Nu känner jag att nu blir det för farligt här. Men hur fan ska jag... Oj, abow. Hörru, Ben. Slåss då. Stå inte där som en jävla fegis. Ska jag skydda mig själv? Vad fan ska jag skydda mig själv för? Spring då, spring. Nej. Men slåss då. Jag kan inte stå där som en jävla coward, mannen. Kom igen, attack. Aha. Brorsan, kolla. Brorsan, kolla här. Uppercut. Nej. Han kör krok. Nej, brorsan. Jag svett på Gud, kolla här. Kolla. Inga konstigheter. Kolla, usch, abo. Why so mad, bro? Du behöver inte vara så aggressiv. Kolla här. Oj.
Backa. Varför knockar du mig så? Smuts. Ge han en höger mannen, stå till där. Det är min spelare, han är en nybörjare. Hade jag varit han i röda byxor utan konstighet, jag hade vunnit direkt. Vad är det han, han kan slåss bra eller? Vad är det frågan om? Kolla här, jag vinner, inga. Jag tycker vi avslutar för idag. Jag vill inte spela mer. Jag var bra som ni såg. Det här gällde bara att ni förstår att jag ville bara lära ut er. Jag vill inte visa hur bra jag är egentligen. Så att det är klart jag gör mig till för eras skull. Så att inte ni blir så här sura över att det går bra så här när jag spelar spel. Men jag hoppas ni tycker om min tutorial på hur jag spelar spel. För det är bara se och lär. Och så skulle ni mot förmodan då ha frågor om hur man blir professionell, elit kan ni kalla det också. Eller 1337tarsan.com. Eller bara allmänt tycka att men det här, jag vill spela som honom. Jag vill liksom lära mig hans sätt att spela. Bara skriv kommentarsfältet. Säg Tarsan, jag vill lära mig spela som dig. Lär mig kan du skriva också. Det är inga konstigheter. Men mina kära vänner, för övrigt, jag hoppas ni har en fortsatt trevlig dag. För jag ska ha det. Har du också det? Så ses vi i nästa video. Puss på er!